Nu pågår en kurs på webben för den administrativa personalen på landets folkhögskolor. Och Signild Håkansson är Folkbildningsrådets expert på folkhögskolor och frågor som rör dem med ekonomi och statsbidrag och regler och sånt. Och då undrar vi naturligtvis, Signild, är något särskilt som är på gång för folkhögskolorna nu kommande år? Det är alltid väldigt spännande i november, därför att just nu förbereder vi besluten om statsbidrag för 2013. Och det är beslut som påverkar folkhögskolorna väldigt mycket, vilka möjligheter de har att ta hand om sina sökande. Det som är nytt för i år, det är att framgångarna med de studiemotiverande folkhögskolekurserna har lett till att vi dels får en utökning av platserna på studiemotiverande folkhögskolekurs, och att man höjer åldersgränsen, eller rättare sagt man tar bort åldersgränsen som hittills har varit 25 år. Och det betyder ju att folkhögskolorna kan rikta sig till äldre, och många har just den målgruppen och tycker att det är väldigt bra att man inte bara måste hålla sig till de yngsta. Sen är det väl också att vi får fler platser på allmän kurs som en konsekvens av den populära studiemotiverande kursen. Ja, och det är ju väldigt bra, därför att risken är ju annars att när man verkligen har studiemotiverat de här deltagarna, så har man inte plats då att ta emot dem på den egna skolan. Eller om man gör det, så tränger man ut då alla andra sökande, och det är ju inte riktigt meningen. Så att 1000 extra platser ska vi fördela nu vid sammanträdet den 14 november. Och vi har just tagit in ansökningar från folkhögskolorna om det. Och som vanligt så söks det fler platser än vad som finns tillgängligt. Men det visar ju att det finns ett behov. Jag har också förstått att det är rekordmånga som har sökt om att få bli ny folkhögskola och få ta del av statsbidraget. Hur går det med den processen? Ja, vi har faktiskt 7 ansökningar i år. Nu är inte alla de nya. Det är flera som sökt tidigare år. Och det är faktiskt 2 sökande som söker för 5:e gången. Och det är ju tråkigt att vi inte kan bevilja samtliga som är intresserade och kan peka på att det finns ett behov. Men det är ju så att utrymmet är begränsat, inte minst därför att det är så pass stort söktryck på de 150 folkhögskolor som redan finns. Men hur det går för de här 7, det får vi veta den 14 november när Folkbildningsrådets styrelse fattar beslut i den frågan. Kommer det bli några förändringar i statsbidragssystemet och reglerna kring det då, kring nästa år? Och särskilt då som rör den administrativa personalen? Ja, det är ju ofta den personalen som ska ge oss de underlag som behövs för att vi ska kunna hantera olika statsbidragsvillkor. Det som är nytt redan 2012, det är ju att det finns en absolut lägsta lärartäthet. Det är ett av de kvalitetskrav som kom i den nya statsbidragsmodellen. Och det betyder att nu i december så ska alla skolor lämna uppgifter om hur många lärartjänster man har. Och i år blir det då extra noggrant, hoppas vi, eftersom det kan få betydelse för statsbidragen. Sen kommer det en del nyheter också 2013. Och det är också några sådana här generella villkor som vi tycker är kvalitetsindikatorer på folkhögskolorna. Till exempel så måste man kunna visa att man har en studeranderättslig ordning som gäller för alla deltagare. Och likaså hur man ger de studerande inflytande över undervisningen. Ja, och på tal om de studerande på folkhögskolorna, är det några förändringar för dem? Ja, förutom att de kan ju beröras också av den här lärartäthetsfrågan, så sker det ju en del nu på området som gäller tillträde till högskola och universitet. Det vill säga särskilt viktigt då för allmän kurs. Vi vet ju att folkhögskolorna måste ju anpassa sig till de förändringar som gymnasieskolan nu genomgår. Och vi har nu fått nya föreskrifter från Högskoleverket som folkhögskolorna kan börja tillämpa. Och det är många folkhögskolelärare nu som håller på och sätter sig in i de nya. Vad krävs det i historia? Vad krävs det i matematik för olika nivåer? Och jag tror att många går över redan i år, i alla fall delvis redan i år, till de nya gymnasieplanerna.
Och det här med behörighet och omdömen och sånt, hur kommer det se ut framöver? Ja, den grundläggande behörigheten påverkas ju då av den nya gymnasieskolan. Sen har vi själva också gjort en översyn över riktlinjerna för studieomdömet. Det är ju folkhögskolornas variant av betyg. Och det kommer sådana riktlinjer att fastställas slutligen i februari, hoppas vi, eller senast i april. Och de riktlinjerna kan börja gälla då från våren 2014. Så än dröjer det ett tag innan man kan sätta de nya studieomdömena. En nyhet blir ju då att den fyragradiga skalan kompletteras med mellansteg. Är det något annat som är på gång eller som du tycker att den administrativa personalen ska ta del av just nu? Nej, inte annat än att vi är ju på Folkbildningsrådet helt beroende av att vi får bra underlag, både korrekta och tillräckliga, för att vi sen ska kunna gå vidare till staten och se till att det finns bra resurser för folkhögskolans verksamhet.